Ja, nu i alla fall. Kom in på GTA och vi inne köra ett uppdrag medan de, vad de nu gör. Men det är någonting du ska, något som du ska komma ihåg med de här pandariska dungeons är att de är inte, man kan inte direkt gå ur dem, utan vi måste gå hela vägen till början igen. Inte så långt. Nej, men och så kan Dragon Kicker ur! Måste skrika med att man gör alla skillsen. I have noticed. Rolling, rolling, rolling. Hey, I'm rolling, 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 rolling. Nu har Therese ledsnat och äter upp hela chokladkalendern på en gång. Det är lika bra, det är snart slut ändå. Kan du inte komma igenom här? Vad fan? Du hoppar eller? Du sa det är painless! Honey, you are pathetic. Ja. Nej, jag ska bara kolla ifall vi har mer köttfärs eller någonting. Kommer strax. Ja. Jag kommer ta mig ett litet ögonblick och komma tillbaka där till dig där, så. Oh my god! Buddy, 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 buddy. Ja, nu har jag stängt av musiken den här gången i alla fall. Så att det blir helt tyst. Ja, men då kan du dra dig till Jade Temple då. Jag vet inte vart Jade Temple är. Jade Forest. Ni spelar WoW här. Mm. Jag har inte kört det på en vecka nu typ. Jag måste, det är ditt problem. Ja, det är illa. Jag har ju bara spelat GTA GTA och Paragon eller någonting. Typ. I miss my Paragon. Mm. Fan, kommer jag till Jade Forest? Nej, nu är jag Jade Forest. Vart är templet? Stora saken i mitten. I see no big thing in the middle. Är det berget eller? Nej, det är ett stort jävla tempel. I see not. Ja, men det är ju som jag sa där, att det är de här jävla laddningstiderna som är så mysiga. Så som jag sa där, kommer ta en litet ögonblick. Grabbar. Är det jag? Ja, logga in på GTA fort. Jag fick 7,5 mille. Ja. Av någon anledning. You have been awarded. Ja, ska vi ta nästa dungeon ikväll eller något då? Kommer vi orka med det? Det är mig. Jag loggar ut. Jag är rested till nästa level i varje fall. Vad fan fick jag så mycket pengar ifrån? Nej, 750 000 var det. Ja, ja. Sak samma. Ja, då har vi inte pratat med det. Det där var tacksamt. Ja. Varför fick jag det? Det kom bara upp. Du blir awarded. Antagligen för att jag är så mycket bättre än er. Jag hör tystnaden. Snart hör jag... Benjamin Syscha börjar spela. Du menar stjärnan i det blå? Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Vad fan har frugan gjort nu när hon gett dotra vattenkoppor? Va? Åh, oh, vad roligt! Det kommer klia så skönt. Men det är bättre att hon har fått det nu då, istället för när hon är vuxen så också. Förvis. Daniel kommer ha så roligt i veckan nu. Det är klia! Kommer inte vara på jobbet i alla fall. Nej, det kommer du inte vara, för du måste vara hemma och ta hand om henne. Ja. Vilket betyder att Micke får gå ut och köra 25-40. Nej, Maria är tillbaka. Ja, just det. Maria är tillbaka i veckan. Vad ska jag köpa för mina 3 millar? Mamma! Nej, jag har redan en mamma.
Men hon är billig. Där köper vi. Och får jobba gratis. Kosta gratis. Ja. Plugg. Nej, jag gillar inte plugga. Svider som allt efteråt. Watch more of this bullshit in Skarabo system on YouTube. Skaronanisten på YouTube. Jag säger, vi måste plugga det. Vi måste få upp shoppen för honom här nu. Ja. Välkommen till Radio GTA. Där vi failar gör Velociraptor-pistoler och failar stenhårt genom att bara köpa våra pengar för real-time money. Här spelar vi inte spelet. Här skaffar vi bara pengar. Och sen gör vi random bullshit och dör konstant. Igen och igen och igen. Jag får starta streamen och så... Oh, that'll stop bullets cold. Jag får streama jag med er. I will never stream GTA. Why? Because bullshit. No penny, no money in it. Jag tjänar inga pengar på det. Nej, det är klart, det gör man ju inte. När jag streamar Paragon så slipper jag köpa skinsen. And that's the only reason. Yes. Fan, min sista Paragon-stream hade typ 10 tittare någonting. Jag vet inte var det kommer ifrån. Det är jag som lockar tittare. Helt klart. Jag tar upp med äran. Du har ditt ansikte! Han är inte ens med jävla webcam på mig. Precis! Jag har webcam på ett annat stream. Köpa en attackhelikopter. Det är bra. Fast du får bara rå med en. Ja. Ta typ den billigaste. 1,7. Nej, det var faktiskt rea på någon helikopter så. Billig skit! Spräng den! Jag vet inte vad jag vill köpa för mina pengar. Jag har ingen feber. Man har en massa pytter. Feber brukar alla komma i slutet, eller? Just det, jag skulle shoppa, kommer jag på nu. Varför bugga mitt ute på en strand, jävel? Ja, du kan köra på någon jävel. Jag fick fan inga pengar när jag loggade in. Jag fick. Inte jag. Varför vet jag inte. Ja, men det var alla för att du köpte pengar. Det var ju en sån här att man får bonuspengar när man köper pengar just nu. Jaha, får man det i efterhand då? Då borde Robin få det i så fall. Ja, jag kan köpa en jakt. Nej, den är för 7, va? Ja, den är. Jag vet inte, är heistarna eller? Jajamän. Är alla online eller ska jag vänta tills att... Ja, alla är online. Jag väntar. Nej, Robin är inte online. Sa jag ju nyss. Folk som vill att jag ska joina deras cruise. Ja. Samma här. Någon jävla Kim som håller på och spammar till mig. Army Duck vill att jag ska gå med. Jaha, ja, det är samma här. Vi är i samma session. Jag är i mitt garage just nu. Vad fan var det där? Det var ditt sorgliga liv, hej då. Jag vet att jag har ett sorgligt liv. Inte du. Bring me my bike, rur. Kom in i min session, det är inga folk här. Inga mot att folk. Aj! Aj! Åka handla. Det måste jag med. Two.
Vad fan är det här nu? Nu fick jag på någon sån här jävla spansk fjollbögmusik. Typ Ricardo musik. Han är DJ, han spelar sånt när han DJ. Ja. Ja, men då försöker vi på joina friends så får vi se om jag hamnar då. Eller så startar Daniel Heisen och bjuder in bara. Alla måste vara online först. Star Wars idag! Yay! Tugga! Är det nästa söndag? Nej, det är den här helgen. Jag ska se den nästa söndag. Jaha, jag ska se den imorgon. Jag ska se den idag. Juldagen ska jag gå och titta. Då ska jag äta lutfisk. Ja, det är du det. Lutfisk är gött. Nej, faktiskt inte. Jo, det är det. Så jävla gött. Bra, Micke. Ni har ju trasiga magar allihopa. Brukar alltid äta det hos farmor och farfar. Det är så jävla gött. Beroende på vad det är för sås. Ja. Om den är gjord rätt. Ja. Svartpepparsås har farsan gjort det ett par gånger. Det är fan jävla gött alltså. Det här är trasig flaska. Det ska jag köpa. Döm inte att ta med bensindunkar. Det är alltid bra att ha. Ja, det ska jag köpa också. Pipe bomb, där har vi ett. Ska jävla splitter igenom. Japp. Tårgas. Ah. Danielson går på radio nu. Det är asbra på Los Santos. Fast jag får inte mycket lyssna på vad fan streamar. Japp. Får jag inte ens nämna det? Jag shoppa body armor innan jag startar heisen. Japp. Det gjorde jag förut. Det är på om jag ska skaffa hattar också. Jag har skrivit en polare ifall han har GTA. Jag vet inte ifall han har det faktiskt. Map. Åh jävla, vilken fet kärring, du måste dö. Fetma tolereras inte i min stad. Ironin, säger det feta aset. Ja, min karaktär är så jävla fet alltså, så han sticker ut 20 decimeter. Ja, nu fick jag Lekoppo på mig också. Vad gör du mycket hos barberaren? Jag är inte hos barberaren. Jag köpte Battle Axe. Jag är ute och kör min Mustang just nu. Och sladdar runt. Upps. Yeah.
Berätta nu. Jaha, jag gick upp level av att undvika polisen, okej. Okay. Ja. Nice. Ja just det var ju dubbel XP och såna grejer här nu över jul. Han är inte andra färdigt än. Jag börjar ju för fan längst upp i norr. Bad excuse. Så där mejer man ner folk. Ooh. Åh, sicken komplimang! Sexigaste jävla kvinnan hittills i GTA och stannar och tar kort på mig. Bara det. Den måste jag ta kort på! Det är ungefär som när folk stannar och tar kort på elefantmannen. Ta en kort på dig? Nej fy fan, du var... Varför har GTA invaderats av tjocka människor? Dö! Jag är ju här. Mm, du är inte tjock, du är smällfet. Vart är brudarna eller är det bara massa killar överallt ju? Usch, vad kul. Vi får kolla i chipsbutiken. Ups. Det var inte meningen, eller var det? Jag gömmer mig här under. Mamacita, polisen efter mig. Kommer polisen här så får de en shotgun rätt i övrigt. Fan, har du köpt nu då för något? Jag? Ja. Jag hittade den. Jag tyckte den var mysig. Vill du ha den lite patina? Jag vet fortfarande inte vad jag ska köpa alla mina pengar. Daniel, tips på vad man kan köpa för roligt. Ja. Vad ska jag med den till? Jag dricker champagne då. Och har fester. Du kommer ju aldrig på mina fester. Nej. Då är det ju ingen idé. Du får ju mycket whisky det finns. All the whisky. Ja, yes, den här kan. Jävlar, online har handlat med. Jag håller på att handla precis. Ja, jag ska köpa en attackhelikopter där och se hur många personer får plats i attackhelikoptern. Ja, om det är den billigaste. Nej, det ser ju ut att finnas plats i baksätet. Det är inte jag en runda sak. Men... Jag köper den. Vad i... Nu har 426 000 kvar bara. Jag köpte en attackhelikopter. Jag köpte den. Jag tappade... Nej, nu kom det bort. Kom här! Jag vill bara hälsa på er! Jag drar upp och startar här. Ja. Men ja, vi har ju två stycken setups på. Mm. Jag råkar visst skjuta lite folk. Nej fan också, nu har jag förstört Micke stream. Vad då? Jag sjunger på Katsen i Freedom. Jaha. Jag tror inte det gör så mycket. Det är så lifelike alltså. Att, ja. Jag är omringad. Det här är inte bra. Ja, så mamma kissar tomten, ja. Jag råkar åka in i garaget. Gå ut. Vägen.
Fan, jag har en öppen spot i mitt garage. Det är inte bra det här. Mitt är fullt. Det brukar mitt alltid vara också. Men jag var tvungen att sälja en motorcykel för att ha råd att köpa armor och grejer för en gång. Det är bra. Jag har lost kak. Men det tar en stund att ladda mitt garage. Det är så när man... Den är full med så mycket skrot! Yay! Nu kom min helikopter. Behöver vi en helikopter, Micke, så... Det är bara ringa så in i början på varje uppdrag. Ja. Det är en attackhelikopter också. Det är bra. Brosnik, brosnik, vodka, vodka. Jag har champagne i huset. Nej, bara vodka. Nu borde ni ju ha invites. Jag fick precis när du sa det. Där kom det. Jo, det är bra när man hör explosioner runt omkring sig. Det var inte jag. Shit. Den här gången. Bullshit! Bullshit! Jag älskar er med. Vi litar inte på dig. Vi vet att det är du. Robin vet jag inte lita på mig. Det är ju glasklart. Har ni köpt och är klara? Jajamensan, mamacita. Då jag är klar. Chili con carne eftermiddag. Fan vad gött. Har inte jag ätit på 2 månader tror jag. På 2 dagar. Julbord. Julbord. Jag har inte ätit på 1 år. Nej, inte heller. Aj, det är värre. Trevor is very pleased with how you're getting. So pleased that he couldn't get himself. But he told me that if you keep this up, maybe he won't. Det är Kalian som har varit där och ollat lite. Det är därför han har såna sår. Happy Trevor is a good Trevor and we all. Ja, jag är kostym som vanligt. I mean, he suffered a lot. He's not the horrific biker gang vs businessman. Well, he is, but he's got a gentler side. He loves his mother. Anyway, after this we'll all be rich. Det tror jag inte. Get to know him better. Han har väl ingen mamma. Smoking crystal. Well, the okay. So you're going to the lumberyard in Palmetto Forest to pick up some grass. Now it's a whole lot of grass and it's well protected. There's nothing wrong so with fucking your mom. Now, two of you with guns in the hills and two of you on the ground. Tror inte jag får säga sånt på Twitch. Micke kommer bli bannad. Ground team will be driving the shipment out. Gun team will be protecting you. You're gonna bring the grass to me and I'm gonna package it with the rest of the stuff for sale. And all we gotta get is the chemicals that chef needs to get his. Har du sett den nya, det riktiga Hunger Games som Ryssland ska göra? Kommer bli ett reality-program. 30 personer blir släppta i skogen. Den som överlever vinner 15 miljoner. Det är inte laget. I Ryssland är det. Ja, just det. Vi har kört alla andra på normal så vi får inte för att ha förutom lite mer pengar i mellansegmenten. Ja. Nej, och då är som sagt var allting är tillåtet. Och det värsta av allt, det är tillåtet att döda. Och bryter ben och sånt. Ja, men det är Ryssland nu får du tänka på. Är ni färdiga? Ja. Och de har faktiskt fått godkännande av regeringen att göra detta. Jo, men det är Putin, vad fan tror du? Det är bara frågan om resten av världen godkänner det. Kommer sändas på internet. Vilka ska snipa och vilka ska köra ground? Jag och Tobbe kör ground då. Ja, det går så bra. Micke och Robin snipa. Har ni snipers förresten? Jajamän. Ja. Ljuddämpar också. Ja, men jag har ingen vehicle med mig då. Nej. Jag skiter i det med. Jag köra ihop. Ta min limo. Jag tar crewman. Jag tog fel kläder på mig. Jag skulle ha tagit min combat armor för fan.
Jag har bara hjälmen. Ska se om jag kan ta på mig det. Jag lämnar fotavtryck på taket. Ser det. Kör nu. Alla måste köra i första persons vy. Jag streamar inte. Okej. Är det bara jag kan inte streama när jag kör GTA, för då kommer det lagga som satan för det. För jag har inte upload tillräckligt. Downloaden funkar men inte upload. Jag tycker det är roligare att min limo går snabbare än Mickes bil, fast jag inte har turbo på den. Oh, fin bil och det där. Efter filmen ikväll funderar jag på ifall jag ska kolla på Sovjet Wombles stream, ifall han sänder något ikväll. Streamar de alltid av dem här, eller? Nej, då är olika varje gång. Men deras största streams är ju Arma 3 och DayZ. DayZ tycker jag är rätt roligt att titta på. Nej, men de failar ju så jävla hårt. Så. Ja, det är väl sant. Jag tycker inte det är så intressant att titta på. Typ. Nej. DayZ kan man ju... Ja. Fast man måste ha bra team att spela med, annars är man ju död inom 5 minuter. Vadå då? De har ju cyanide. Ja. Everybody dies. Everybody dies. But I hate my team, kills everyone. Det är ju det att det är i Rogue också, så att man förlorar ju allting man har. Men det skiter de i. Nej, bästa streamaren som finns på YouTube. Let's Sovjet Wumble. Fan vad ändå. Streamar de på YouTube också eller streamar de på Twitch? Man kör både Twitch och YouTube samtidigt tror jag. That my internet connection cannot handle. Jag ser mycket ljud. Kör så panikslaget du Micke. Pappa, jag har din på efter mig! Han blir dragen av Daniel snart, det är därför. Han har ju för fan off roading, så jag kan inte köra knappt så här. Och så ner i vattnet, ja! Du skulle pusha ner han där, Daniel. Lätt bättre. Fan, vad fick han? Den här jäveln, det händer ingenting när du trycker på bromsen. Det är så förpansrat sån här jävla lastbil. Ja. Där har vi traktor! Min traktor! Jag såg markerad. Ja! Du har plats med den i garaget. Jag har haft en traktor i garaget. Jag ska hämta traktor. Inte just en sån traktor, men... Av alla fordon i hela jävla spelet, jag vill ha en traktor. Mickes följare på streamen borde bli glada. Ska vi springa nu? Enklast är om vi åker in i crewman. Men vi ska ju vara ställt för yes shit. Jaså? Ja. Måste vi lämna? Nej, jag vet. Jag tror inte det. In i Kroman då, så kör vi ground. Men ni ska ju vara lookout, så det är antar att ni ska täcka någonting som kommer sen. Jo, men om alla sitter i Kroman så är det ju rätt lugnt. Ja, men åk ner då. Ja, men Robin, håller du? Efter oss. Ja, jag är på väg till min point. Ja, ja. Alla måste åka till den här point. Tågjävel! Där är vi min point nu.
Jag är i min point. Ja, vi har samma point, jag. Ja, men jag åker och hämtar Robin. Vi måste ändå vänta vid point när han startar, inte testet. Ja. Daniel, du känner någonting trycka mot din ryggrad? Nej, jag känner någonting trycka rakt upp min anus. Ja, det är min halvmeter långa kuk. Okej, det ser ut som en special carbine. Jag tar sniper. Vi är på så långt avstånd ändå. Ja, de kommer komma bakom oss där uppe vid vägspärren. Jaha! Var alla... Ja, det är vi på. Börja peppra! Steal the Bensons. Ska jag stjäla bilarna? Ja, det gäller bara springa och hämta dem. Precis, jag gjorde detta. Vi satt alla i crewman och så tog vi ut alla. Innan men vi... Men gör det då. Ja. Så, det tar för lång tid det här. Vad är det som tar lång tid? Robin? Vänta, håller på att snipera. Ah, ja, okej. Okay. Åker in själv. Åk in. Do your thing, vi mördar. Vi följer möggar. Jag gömmer mig bakom bilen. Åker ju för fan under. Ja. Jag visste inte så att det var en tull. Han var ju perfekt då. Men din dumme jävel! Spring inte framför mig. Nej, men det är därför jag inte vill att vi ska gå in med bilen. Jag dör snart. Jag ska på med en ny armor. Jag får ta lite pissvatten. Vill ni ha ett bra tag på det? Varför kan inte min gubbe äta någonting? Om man står och äter så får vi vänta tills han har ätit upp den innan vi kan äta nästa. Jag är vid bilen. Jag kommer. Micke, är det någon bakom dig som skjuter dig, va? Upp på en... Fel bil, Tobbe. Det är ju en bil här uppe. Ja, men en... Vi ska vara i lastbilen och de ska ta gunplacementen. Ja, men det är lastbilar på båda positioner. Ja, det är lastbilar, den ena har en jävla stor kanon på sig. Det hade inte den. Okej, vi ska ta varsin lastbil alltså, du och jag, okej. Ja. Jag missuppfattade det där lite. Men vi väntar tills de är klara med sig, så att de är framme vid sin. Ta ut den där så tar jag lastbilen här nu. Alla, du är det? Nu är bara en kvar. Två. Jag har en hos mig här nere också. Här går det plocka. Det är massvis av folk på andra sidan här borta. Ta lastbilen så åker vi. Du, det ligger ju armor där borta. Har du tagit lastbilen redan eller vadå? Ja, jag har kört ner några meter. Ja, jag hoppar in då så drar vi. Vänta, jag ska ta den andra. Aj, ja, det var en dörr i vägen. Men vi kan dra en, vi får ingenting för de har hoppat in i sin bil. Ja, men det spånar bara mer och mer gubbar. Ja. Hoppa du! Jag ska hojta mer gubbar. Får jag göra det med då? Ja, de har hoppat in i sin nu. Ja, det kan du göra. Kör. Vad fan?
Det var trä i vägen. Ja, jag såg det. Ja, vi kör fel. Sticker upp där. Aj, vänta ut, helvete. Ta det lugnt. Vadå, han kan sladda med lastbilen. Vi ska upp för den här lilla kostigen. Jävlar vad den här lastbilen går. Ja, bra tryck i dem, men de har ingen broms. Ja, det har jag märkt då. Nej! Det var onödigt. Det var ett fuske där. Min dimmo står i vägen här borta. Knuffa på den. Ta den istället. Nej, det gör det fan. Jag knuffar på den. Nej, jag skiter och knuffar på den. Jävlar, vilken turbolastbil. Det är dragigt. Så är det 7 minuter på oss. Jag åker för fulla muggar. Jag är igenom tunneln. Jag är strax igenom tunneln. Åh, kitta av vägen. Åh, oh, den bron där. Det jag på att göra. Ja. Min traktor! Jag hoppar av och tar den. Sen. Ja, exakt. Jag skiter det här. Jag vill ha traktor. Ja, det är folk här. Jag dör. Nej, det gör du inte. Jag banar väg. Jag har punka på två däck. Oj, det var någon där. Ja, jag vet inte, folk kan överleva typ, men jag skjuter de flesta och kör över dem som jag inte skjuter. Jag skiter i det, jag bara mejar. Jag mejar och kör över. Ja. Jag liksom stannar ju inte och kollar om de fortfarande lever, så det är mycket möjligt att de fortfarande lever. Men jag har ingen armor. Jag har en halv centimeter armor. Så, nu har jag köpt armor. Kanske lika bra att dra på mig också då. Gör det, vänta in oss lite. Vi gör det med. För här framme är något stort. Jag har redan förbi där, ni är så långt. Ah, jag måste dra dem på skjuter på mig. Jävlar vad med folk. Skjut ihjäl dem, Micke. Det är Micke Robins jobb. Jag åker. Det är en framför. Skjut. Jag dör av ett skott. Jag får den i armen. Men för fan, Micke, skjut den här lila bilen. Det är helt fint. Ja, men det är folk i den. Skjut den, Micke. Skjut allt bara. Den gröna bilen framför. Bra, Robin. Frågan är, jag kommer nog inte make it. Ja, jag har. Fortfarande bak oss, Micke. Och fram där. Tryck på gasa. Där då jag. Jag är ett liv kvar. Okej, men då hoppar jag in i bilen istället. Och så hämtar jag upp dig. Jag är här. Ja, ser. Min sista body armor. Jag har inte hunnit ta på mig någon mer body armor. Jag håller på att ta 5 bilar eller någonting samtidigt. Ja, typ 4 bilar på mig.
Dålig protection här känner jag. Jag har ingen alls. Ja, inte jag heller. De är så långt bort. Jag är ja, jag dog. Ja, jag vet. Ja, det är lugnt. Det är sånt som händer. Jag har blivit av med dem. Icke jag. Så jag ryker som ett as. Jag har blivit av med dem. Ja. Jag är alldeles strax framme. Jag åker in i varuhuset. Jag är strax där jag med. Jag ser med dig! Med 1,50 kvar. Men stå inte mitt i gatan då. Jävla NPC-er. Jag är framme. Nu är det bara de två vi ska vänta på. Nej, kör ni. När du har åkt in så är vi klara. Spräng i bilen! 3, 2... Nej. Sa vi det? De är här snart. Ja. Fin lastbil. Din ser ju mycket helare ut än vad min gör. Har du sett min baklucka eller? Mina bakdörrar är ju sönderskjutna som... Nej, det är de inte. På min bild ser din helt pristine ut. That grass like 10 minutes ago. That's some good dope. I used to smoke when I was in college. Man, that was some far out times. Ja, han var i college. Hit the ice, take apart a radio and masturbate till dawn. Ja. Trevor calls it maturity. And I'll get this unloaded. But unless any of you want to get down with Tina, no? Nej. No. Nope. En setup. Måste bara handla body armors. Ja, samma här. Mm. Något så jävla hårt och. Jag är 27. Grattis. Jag har 70. Hey, whiskey. Varför ser du så förskräckt ut? Ja. Matte gav ju mat och vatten förut. Ja. Va? Det är som vanligt. Din högljudde jävel. More pork. I'm being bamboozled. Di-di-di-di-di-di-di-di-di. Nej, ingen som bortsatte. Fuck you, guys. Jag känner harmonin i våra gäng här. Mm. Det var länge sedan det fanns en sån. Vad var det, typ 2008, eller? Nej, det är bara, vi tre. Va? Fick inte jag vara med er? Nej. Jag tror det. Jag går ut om du vill alltså. Det är bara att säga. Ja, vi kan väl klara. Vi kan väl klara alla de här själva, va? Tre persar hemma. Lite kul eftersom att det inte går att köra dem som tre. I am forever alone. Jaha, har jag fått ett till husdjur nu som jag inte vill ha? En jävla skata! Varför låter min motorcykel som krossat glas? Jävlar vad du svingar över vägen hela tiden. Ja, det är som att man kör med tempo. Jag kör också med tempo. Ja. Då vet du hur det är. Nyss så körde du rätt in i ett staket för mig. Jag körde rätt in i en husvägg.
Jag tycker fortfarande jag har snyggast motorcykel. Hur fan hamnade ni här? Jag ska åka istället. Jag åkte ju förbi förut. Ja. Så, full body armor. Du kraschar ju sen när du kör här runt dig. Ja. Okej då. Vi säger väl så. I don't keep a record of purchases. What the fuck? Don't I know? Don't I know? Känner igen låten. Jag med. Är det Poison eller? Nej, de har inte med några låtar här. En bra bikerlåt i alla fall. Here comes the rain. Nu ska jag modda min motorcykel. Ja, jag är hemma. Jag startar nästa set. Ja, då får jag backa ut härifrån igen. Ja, vinda modda lite. Jag ska springa ut ur garaget ner i källaren och starta setupen. Oh, det är rabatter på armor nu. Så ni vet. Ja, jo, jag var inne och handlade nyss. 375 kostar super heavy. Det har inte jag. Det borde du ha. Nej, jag är inte uppe i level. Jo, de låser upp i level 30. Är den 15? Varför är de låsta för mig då? Okej. Armor 60% i level 50. Armor 80% i level 80. Armor 100% i level 100. Jag har armor på bilarna. Jag trodde du snackade armor. Att body armor. Nej. Det är också rea på. Nu ska vi skälla med. Jag gillar min motorcykel. Den är så vacker. Orange, svart eller gulsvart. Skicka en invite då. Jag håller på. Måste vi göra alla settings. Sen har vi bara heisten kvar. Det är då de stora pengarna kommer. Nej. Jag måste bara fixa en grej först. Inviting står det. Nu kom det. Lite delay där bara. Men bara för att du är på en annan server. Ni vill ju inte ha mig. Nej. Var du som inte ville vana oss? Nej. Okay. Jo. Jag känner mig mobbad där. Ja. Det har du aldrig rätt att göra. Man måste åka och handla sen också. Nej. Jag har inte köpt mig julklappar till kosminen. Jag gör en ordning här. Vad fan, har vi inte redan sprängt O'Neill Brothers farm eller? Gjorde vi ju single play mission. Alla bra saker är värt att göra två gånger. De är Amish. De har ingenting annat för sig. Ja, de gör lador. De
Han bygger lader och gör nya människor. Mikael, för fan. Alldeles strax. Detta nej. Året. Har jag hunnit handla både pissvasser och armor redan och kommer tillbaka till mitt hus, då borde du hinna accepta en invite. Ja, men jag ska fixa en grej först bara. Och det är? Jag trycker på auto invite. Vi kör med randoms. Ja, det gör vi. Jag vet inte vad han är säkert inne och moddar sin bil. Sitter och funderar på vilka fälgar han ska ha på bilen. Nej. Vilken storlek på fälgar han ska ha. Ja. Om man ska ha spinners eller bara vanlig krona. Jag lovar, det är säkert något onödigt. Han tar på sig mjukisbyxorna. Japp. Den med fapping hole. Micke har ju vunnit för fapping awards. 3 år i rad. Ja. He's going strong for a 4th year. Jag trodde vi hade konstaterat att Kalén var långt före. Ja, jo, men det är, han är inte fått med att tävla längre. Han är, exakt. Han är diskad. Ja, okej. Okay. Sean. Man kan inte Robin plocka med sig sin interlooper. Kan man ringa och se vad de säger? Det är bara att ringa in den. Jag kan ringa in attackhelikopter. Ja, det kan du också göra. Då kan vi komma med en jävla massa skit mot dem. Jag kan flyga helikoptern då. Ja, gör det då. Så skjuter du kanonerna. Så kan ju någon ta kronan. Då sitter jag och... Nej, men jag och Robin sitter i hans interceptor. Eller vad fan den heter. Eller vad heter de? Jag ska bara ringa. Marvel Extremist. Vad fan ska... Robin, du har inte på dig mjukisbrallorna när jag ställde in det. Vänta här och så får jag ringa in det. Det är Pegasus som ringer för det, va? Ja. Här uppe ska jag vara. Hej, jag har gömt mig. Vad fan, får jag inte ringa in den? Hej, jag fick inte ringa in den. Nej, kunde inte. Nej. Jag sitter i koromman. Hela laget in i koromman, det är lättast. Ja, vart är den då? I och med att vi ska smash and grab så är det lättare. Eller så tar vi varsin motorcykel. Era jävlar! Era jävlar! Fattar ni det här eller? Fattar ni det här eller? First person view! Ja. You feel lucky, punk. Ja, och där fick ni whiplash båda två. Oj, ett förstyrtet. Drive faster. This is not a robbery. It's an armed robbery. Yep. It's not a robbery. We are only borrowing stuff. You will be me a shrubbery. You will give me a shrubbery. We are the knights who say ni. You slow. You want something done right, do it yourself. Ain't that what they say? Note to self. Nej, det är det inte. Det är måste kul som det håller. Ja. Chef tells me
Och Mikael säger det med svensk accent. Underbart. Monty Python. Monty Python. Monty Python. Blackadder. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. And life's a piece of shit when you look at it. Och sen så kan jag inte resten av låten. But always look on the bright side of life. Vad fan gjorde han där framme? Always fear when Mick is driving the car. Stop, no, no. En till. Okej, vi ska alla vara såna då. Skjuter ju med småkalibrigt för fan. Ja. I väg. Jag kör med armor piercing. Det var... ja. Mm. Man kan åka flera vägar här. Enligt det så skulle vi åka alla vägar. How did the coconuts end up here? Maybe a swallow bought it. A swallow? A swallow can't carry that how much of it. But it's two swallows! Swallow is swallow. Ah, nu ska vi pumpa saker. Nu ska vi pumpa saker. Jag åker in och mördar att man ska. Det är bara några bröder, det är inte så jävla farligt. Det är jävla Onilsen, Amish. Det är incest deluxe. Roligt, vi kan skjuta ut, men de kan inte skjuta in. De har bara lite mindre yta att sitta på. De är många bröder alltså. Incept deluxe. Varför åker de? Vi får tunna ut fanskapet bara, vad fan. Ja, de kommer. Vänta tills alla är inne här. Eller in på oss. De kommer ju gå fram till bilen. Nej, nu verkar de inte röra på. Nej. De är inne i huset. Ja. Gör som jag gjorde, skjut C4, eller kasta C4 på huset, spräng. Tackar! Det exploderar. Jag såg det. Det är en här uppe också på färdkurvan. Lead out, motherfucker. Jag ser ingenting. Och det var öppna ögonen. Det är inte så lätt. Den är busken. Ja, jag kan inte skjuta på någonting. Micke har ställt sig ju så jävla bra. Om man ställer sig så du kan skjuta så kan inte jag skjuta. Okej, vi är fan i det här. Hopp ut i bilen. De faller ju som små jävla grodyngel. Åk in i här. Spräng lastbilen! Skjut tanken! Kanske inte när vi står bredvid. Yes, fuck you. Fucka you! Har de en bepansrad bil? Nej. Det är någon där som hoppat av. Nu är jag det med. Vadå, det är väl ingen som hoppat av eller? Nej. Det är bara du som är ute i bilen nu. Bönsen nu bara. Det är en uppe på kullen där.
skjuter över honom. Det är bra. Hur kan vi fälla tanken helvetet? Vi måste ha ihjäl honom, tror jag. Nej, det är svårt att vi kan sida tanken. Ja. Att vi kan ju döda alla på andra sidan ändå. Jag kanske kör tanken sen. De är inne i huset, de andra två. Kör du fram till tanken sen så kan jag hoppa in och ta den. Eller inte. Tanken är på andra sidan huset. Jag tar den. Ja. Nej, vi behöver en lastbil. Ja. Vänta här då. Jag hoppar ur då. Vi har sprängt alla lastbilar. Nej, vi har en kvar här. Nej, de var sprängda. Vi har en röd här, den funkar. Det är någon som sniprar mig någonstans ifrån. Den står inne i huset. Fram, Micke! Ja, jag kommer med en lastbil. Ta dem inne i huset. De är efter mig nu. Jag har tagit lastbilen. Fuck this. Jag kommer med en lastbil om ni täcker mig. Det är en massa folk här, täck mig. Ja, det är ett bilvrak i vägen, Micke. Jag ser det. Tanken sprängs snart. Tror jag inte. Jo, det visar livet på den. Det ser inte jag i det här. I hörnet bredvid våra liv. Jaha, ja, det är det. Ja. Hoppa in här nu. Du, det är folk här. Skjut. Det är för nära mig. Jag åker med Daniel här och skyddar honom. Så. Sätta en waypoint åt mig. Det kommer upp automatiskt eller? Nej, det gör det inte. Nej, det gjorde det. Det. Ja. Där sprängdes den, ja. Lutar lite för mycket. Ja, det var nästan inget liv kvar på den. Vi får inte vara runt den när vi är i en firefight. Nej. Vi får gå in och ta dem i huset helt enkelt. Vänta. Ja, eller vi kan vara runt dem, men vi behöver inte åka runt tanken. För då kan den få massa stray bullet på sig. Problemet är att vi skulle aldrig åkt in på baksidan egentligen. I och med att då sköter ju dem från huset på oss där. Antagligen så länge då vi inte åker i närheten av tanken så är det ju bra. Vi får ju börja här. Ja, men då sniprar vi ut dem. Varför har ni masker på er och inte jag? Jag tryck G. Ta en lastbil. Jag tar den som jag hade förut, den var fin. When you got the tanker, bring it to our gas station outside town. Vi andra kan ju gå in i huset. Jag undrar att det är folk här förrän vi kör. Ni måste ju ta något fordon för att åka med oss. Jag åker med Daniel. Är det Robin sitter där redan? Ja, jag tar en beach buggy då. En framför, en bakom då. Och det är Robin. I min lastbil. Jaha, okej. Viskas inte i ansiktet nu. Jo. Fan, det är ju som att köra lastbil på riktigt. Man måste ta ut svängarna så in i helvete. Nej, det var ju bra låt.
Oj, det är där framme. En förare död. Kommer det inte jag? Kommer dö, ja. Kom bakom oss också. Ser inga bakom. Det är en rödring bara. Ta dem bakom, ta dem framför. Kör Daniel, jag har tagit ut föraren. Kommer två till. Jag drar. Kör bara, jag har tagit dem. Och en framför oss här. Han står parkerad, kör bara. Jag bara är knappt en mile till. Jag har bara 50 sekunder kvar. Det kommer inga mer nu. Jag har 40 sekunder på mig att ta mig dit. Så vi kan snedda här eller? Nej. Tutan har hakat upp sig. Du kan gena, ja. Det är genare att åka så här med tanke på hur mycket jag måste sakta ner i kurvorna. 20. Ja, jag vet. Det blir nog tufft där. Ja, in i en tuffan. Jag borde bara stampa plattan i mattan och inte vänta på att ni skulle skjuta bilarna i början. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, men det är bara, nej, men bara likadant. Vi bara gör likadant och så plattan är bort. Ja. Jag behöver ett RP till för att gå upp i level. Har ni köpt? Jupp. Jupp. Så, nu har du en jävla flygmuffa. Mm. Jag har ingen hjälm på mig, nej. Nej, inte jag heller. Jävligt. Ta varsin buggy då. Mm. Micke, åk med mig. Du kan skjuta. Vi åker iväg så länge här. Här uppe kommer de ju bakom. Vi stannar trafiken åt dig. Jag är framför oss. Gå ut Robin. Helvete. Jävlar. Tanken har inte jättemycket liv nu. Du har nästan blivit av med dem nu. Bakom oss, Micke.
motherfucker! Här hade vi 50 sekunder sist, nu har vi 1.40. Ja bara. Jaha, han svänger in där. Jag ska in här. Kör rakt fram här bara så. Ja. Det kommer mer rödringar ute på motorvägen. De är borta. En minut på oss. Istället för 10. Mm. Ja. Bara lyckas backa in den jävla tanken. Vi tar ut dem här, Micke. Nej, de försvann nu. Behöver jag backa in den? Nej, ska köra skit i. Kör bara. Kör bara. Nej, jag måste backa in, annars kommer jag inte in. Kommer du inte in där emellan? Jo, men jag kommer inte in fram till... Och där tappar run. Nej. 17. Så släpet beter sig lite konstigt i GTO. De åker inte rakt när man svänger. Det här var väl på sekunder. Måste göra det snyggt. How about that? Much as I want the O'Neill's tanker sitting right here. I'm gonna empty it quick and get out of here and sell it for scrap. Okay, we're good. Get lost. We're good. Get lost. Bye. Go. Dump the rig. Ah, han är i alla fall trevlig, den jäveln i alla fall. Ja. Han är inte Psycho Trevor. Vadå alla älskar Trevor? Ja, då ska jag köpa armor först. Ja. Vi har fått pengar. Jag gick upp till level 73. Fortfarande 47. Jag får ju inga pengar för de här setupsen. Jag har kört 5 setups. Ni får typ 20 för varje setup, va? Ja. 15. 15. Ja, okay. Ja, just det. Vi kör inte hard nu. För vi kom fram till att vi suger. Vi är inte tillräckligt tungt bepansrade än. Nej. Efter den här heisen så behöver jag åka och handla lite. Så jag kan göra. Då ska jag förbereda chili-grytan. Jag ska städa och handla samtidigt. Okay. Ja, jag behöver också egentligen städa, men det skiter jag i just nu. Jag ska fixa något att käka en sån. Jag äter riktigt mycket nu, sådana väl utspända magsäckar inför julbordet. Mm. Ja just det, iska i på det, ja. Har det loadat länge nu då? Mm. Jag har varit inne länge. Vi hör det. Mamma, chili, baga, baga, hukar, ike, buka, teke, suka. Liten kittekotte kan inte låta bli att trampa mjölk här, nej. Trampa mjölk? Det är när de gör med tassarna där fram och tillbaka. Trajar. Till torna. Nu kommer vi. Jag kommer in. Sitter ni på Mickes router nu igen? Nej, jag tror att vi sätter på min och det är det som är problemet. Nu ska jag handla snacks på 24-11. Fan, jag var ju precis bredvid den här. Jag inte behöver gå in i bilen ens. Thank you.
Ja, det visst inte använt någon. Kommer det någon i en helikopter dock? Ja, han ringer av polisen. Fan, då kan jag inte handla här eller? Vart har vi närmsta store då? Oh shit, skjuter där borta. Bra ja. Helikopterjäveln som skjuter efter mig, tror jag. Måste handla snacks. Japp, det är det. Ja, det åker. De är ute efter det. Han har en jävla hind och flyger omkring med. Konstigt att man dör. Jag är rätt långt därifrån i alla fall. Ja, men han vill följa efter mig. Helikoptern är lite snabbare än bilen. Jag rånar en butik. Det är bra. Då ska jag råna nästa butik. Jag har ju inte rånat alla butiker. Har inte jag det? Nej, inte jag. Jag får en kino för att råna alla butiker. Nice, där blir den här skit. Gör då. Jävla mycket pengar. Tre stjärnor, kul. En invitad. Har inte fått den. I min fina vita Corona. Har du köpt en Corona? Mm, jag köpte en vit. Va, vad snyggt. Jag gjorde vinst på 3000 kronor. Mm. Money please, give me money. All the money is belong to me. Du har inte mjukisbyxorna på dig. Nej. Fan, är det här för jävla stil? Det är min jävla stil, det är vad det är. Jag har 12 000 kronor.
Och Micke väntar vi på. Jag är bara i min jävla kostym. Vad gör du nu, Micke? Fixa en grej bara. Ja, nu är du visste att du skulle säga grejer, jävla grejer. Du är inte invitad längre, så att... Ja, visst. Nu är jag. Mm. Ja, nu har jag inte köpa armor där, men... Du har fan inte haft tid på dig att köpa både armor och... Mm, exakt. Nej, jag är inte alls blodig. Jag går runt i jävla combat suit. Oh, this is bad. This is very, very, very bad. I shouldn't be here. I should be with Trevor. Or at the airport. Someone, I'll say in who. Well, anyway, it's not my place to question leadership decisions. But someone may have pulled the Vagos and the Balls and the frat boys and the Lost and the O'Neills and put them all. Where their stuff is. If you want to get paid, I'd get over there. Quick! Now I got to... Quick! I got to... Don't let him kill him. Don't let him kill him. Är det vårat? Vi ska skydda Trevor. Fan, vad dåligt betalt. 60 000 för sista heisten. Jag får 200 totalt. Kör vi 2-0, 2-0, det blir bra skit. En får ju mer för prison heisten. Ja. Tror ju main labs får man mest för. Va? Ju main labs heisten fick vi mest för, tror jag. Jag har ingen bil. Jag har ingen bil. Nu då? Kan jag ringa in helikoptern nu då? Jag vet att den jävla armerade bilen ska du kunna ringa in i alla fall, Robin. Det har vi gjort i heista förut. Ja, testa och se. Nej, det går inte. Kör Micke. Fick du in bilen eller? Nej. Nej, det svarar inte. Allting är upptaget, säger de här. Ja. Vi har 2 minuter på oss. Nej, inte så långt dit, inte alls för mig. I'll be inside, protecting the product and joining in where I can. When we take care of them, we move the product and then we're done. Laggar något jävligt, så jag är lite rädd. Gick vi Var du och Micke North eller South? Vi är Koroma. Jo, men jag frågar vilka team vi var, om vi satte oss ingen i varsin bil. Ingen aning, vi var inga team. Jo, det var vi. Vi stod ju Lookout North och Lookout South. Ja, det såg inte jag något. Det laggar till något jävulst. Ja. Vi får hoppa ut, Micke. Ja, då backar han över mig. Varför hoppar du? Varför? Ja. För de kommer komma hela gänget. Jag ska vara här borta i alla fall. Jag med. Jag med. Anyone else excited?
Fan, jag kan inte ens komma ut. The anticipation is always worse. And remember this, people. You're not just fighting for me. You're not just fighting for TP Industries. You're fighting for the little people, the dreamers and the scammers. All the people that gotta kill and steal to get ahead, okay? Jag kommer att ta upp en sniper istället. Kommer de den vägen? De kommer från båda hållen sen. How you doing over there, huh? I hope you wore your waders, because by the end of this, you're gonna be waist deep in gristle, or you're gonna be dead. Ballas be creeping. No one likes creepy ballas. De är inne. Vad i helvete kom du? De är inne. De spånade här inne, gjorde de. De spånade lite överallt. Det är en mellan er. Nu kommer de härifrån. Eller är det sniper, eller? Det är en förbannat massa folk där borta, men... Det är fan gulligt. Ja. Jag sitter i kurvan och... Ja. Ah, gott om liv och vad man ska. Noll liv. Jag har full armor och full liv. Robin tar på den armor. Det är den sista, eller? Han är hos er, rakt framför er. Ja, där. Han syntes inte från min vinkel. Vi har en öppning. Låt oss gå! Produkten har blivit loaded in i vans. Jag behöver två driver och två personer i en pick-up med en gun. Jag kör. Jag kör den igen då. Drop off by Al Gore Dornay now! Låt oss gå! Hur fan kommer jag upp på vägen på smidigt sätt då? Kan jag köra över det här kanske? Ja, oh, försöker vi det här igen då. Ja. Ja, eller vill du skjuta? Skitsam. För det här kommer gå relativt. Ja, för det kommer helikoptrar. Daniel, sakta ner. Vi har helikoptrar som skjuter på oss. Vi får gömma oss under bron. De får la hoppa ut och plocka en... Ja, nu kör vi. Nu är Micke och Robin med oss. Här går vi. Det kommer komma nya helikoptrar hela tiden. Det var ingen snabb bil alltså. Din är ju snabbare än min. Jag tog den tunga jäveln. Skjuter de missiler på oss eller? Nej, de får ner helikoptern. Ner dem. De här truckarna eller lastbilarna känns ju sådär lagom stabila. Jag tror jag har högre driving skill än dig också. Jag axlar lite snabbare. Du är lite högre level än mig, Jock. Ja. Framför och bakom. Trevor sitter i min bil. Han är galen. Mm. Det är han alltid. Micke! Vad är det?
shit is getting real. Daniel, nu får du sakta ner, vi har tappat våra... Jag är bakom mig. I'm driving like hell! Motorcyklar här nu. Jag har folk bakom mig. Jag kör den här då. Ni ska skydda mig. Ja, det får vi köra. Ja, men lastbilen går inte fortare. Nej, men den går inte fortare om du inte gasar. Jag bara trycka gasen i botten. De flyger bra i alla fall. Jag blev prejad. Shit. Jag har bara en halv mile kvar. Så att det är folk där framme. Nej, jag har inte. Jag inte dem. Jag brukar inte vara just det. De här missionerna. Om man då klarar sig liksom halvvägs. One friends, nice one on TPI. On our way, we are on our way. Oh, thank you, people. Thank you. Great work, really great. Here is what I promised you. Ian Sopsäck. You gotta speculate to accumulate. Now we've done the speculation. Soon, we'll do the accumulation. Very soon, right? Now let's get the hell out of here, all right? I got the buyer coming through. Thank you. Thank you all very much. Man har alltid ett jävla eko på Tommy CV. Ja. Och det gör jag med flit. Det där bandet som han hade på t-shirten, var inte de från Vice City? Jo. I'm Infinite Rage. You can't be Infinite Rage, cause I'm Infinite Rage. Yes, but it... I will deal with you later. Hey, my brother. From my mother. It's good to meet you finally. Hey, Trevor, ain't it? Bro face. We gonna do this or we gonna have a circle jerk or both? Whatever you want. Got the drugs? Yeah, you came for what you ordered. Yeah, I have one. Good. Can I see? Can I see? The money? Yeah. Det känns som vi fick mer pengar än vad han fick. Vi fick en säck, han fick en väldigt liten portfölj. Where is the money? Hand me the cocaine first. What? The cocaine you are selling me. Excuse me? Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? And how is it that you know my name? Oh, shit. Fucking Norton! You're under...
You are under arrest for trespassing. Yep. Han tog inte ens på. Jag tror att vi fick mer pengar. Yep. Ja. Än han fick sin figur. $404,000. Och vi fick 60. Jag fick 200. $160,000 fick jag. Ja, $60,600 fick jag. Dude, what the fuck? Okej. Okay. Ja, men det är bara för att du inte har kört den här heisen förut. Då fick du en 100,000. Nej, men det var någon som skrev det. Jo, men du fick en 100,000 bonus bara för att det var första gången du körde heisen. Ja, just då. Nästan millen igen. Jag har 320. Chans att bara någon redan har mördat mig innan jag kommer in. Och tagit alla pengarna. Det är jävla sick low time nu. Trevor bankar huvudet i ett träd här nu och gråter. Japp. Är det mig springer han? För mig är det svårt. Series of founding complete står det för mig. Mm. Vad är det sista heisten eller? Jag kommer inte ihåg. Jag tror det. Jag fick inte alla i rad bonus bara för att vi körde några av... Ja, det fick inte jag heller. Det var bara för att vi körde några från mig och så körde vi någon annans emellan och så... Mickes emellan tror jag. Det var... Nej, vi körde ju mina i rad först men sen gjorde vi inte det. Så jag får inte min bonus inte. Heller. Jag måste börja om från början. Mm. Nu är det svart. Jag laddar inte ens längre. Jag kom in precis. Jag med. Jag är tillbaka till min lägenhet. Nej, det är mitt hus. Jag har ingen lägenhet längre. Jag kommer ifrån. Kom igen nu då. Inget. Svart skärm. $173,000. Den heisten var ju inte värd tiden om man säger så. Nej, fortfarande svart. Svart skärm. Nej, får control alt delete. Ja, det kan vara en långsam server att gå in på. Nej, men det är inte ens en loading grej i hörnet ens. Nej, inte ens det. Disconnecting från GTA Online. Jag får lägga över pengarna nästa gång jag går online. Come on. Okej, det finns en heist till. Gör du det? Mm. Men då är den ny tror jag. Måste den nästan vara. Lester sa att jag ska ta kontakt med dig med nästa heist snart. Men det är inte så att det börjar om från början då? Jag vet inte, det står som mission log att Leslie will contact you with the details of the next heist soon. Ja. Nu laddar det som du ska igen. Men du ska åka iväg och handla Daniel va? Ja, jag ska tillbaka till min eller mitt hus. Ja, det ska jag med. Nu ska jag nog käka med tror jag. Ja. Jag ska ta och laga lite mat här. Mm. Så vi hörs lite senare, folket. Ja. Ha det så bra så länge. Det är samma. Tja, tja. Ja.
Er två hör jag väl av senare då. Ja. Tack. Ja. Jag har inte använt den så jag... mer än jag har på mig då. Tillbaka i lägenheten, eller jag går in. Ja, vilken dimma det är ute då. Se om vi kan starta en heist till här. Jag kollade om det fanns någon så här snabbknapp för att sätta på sig body armor och så grejer, men det gör det inte. Nej, det är M-menu som gäller. Nej, ja, jag kan bara joina en heist som en quick heist. Lägga mig sen. Jag kläder och skor på, lägger mig och sover.